God morgon och välkomna till Jämtland och välkomna till Sudan. För det är dit vi ska åka idag. Det är lite annorlunda filmer kanske som vi gör nu. För att vi gör en återblick på en av våra favoritresor, våra drömresor. Och det hände för ganska många år sedan, men vi vill gärna dela det med er och hoppas att ni ska gilla det. Innan jag fortsätter så måste jag ändå säga något jätteviktigt. Och det är att välkommen hit alla ni som är nya också. För sen förra gången så har vi faktiskt fått väldigt många nya följare. Och det tycker vi är kul. Så vi hoppas att ni kommer att gilla att hänga med på den här resan. Vi har gjort 4 filmer. Det här blir alltså den 4:e filmen. Och de finns ju att titta på om man vill. Så om man går till våran första sida på kanalen och scrollar en bit ner så står det spellistor. Och klickar du där så får du ett antal olika resor som vi har gjort, och där ligger lite filmer under varje. Och det är de som vi har gjort och som vi har lagt in sedan vi började med den här kanalen. Så kolla gärna där. De går att titta fristående, men vill man ha liksom en hel resa liksom steg för steg så där, så kanske man ska titta på dem. Så jag tipsar på det. Gör det. Ja, vi vill gärna dela med oss av den här resan för att den har betytt så mycket för oss. Och jag tänker att en del av er som tittar, ja, ni kanske har gjort en sån här resa ni också. Så då tänker jag, skriv en kommentar under filmen här så vi får veta det. Jätteroligt för oss att se om det finns fler som har gjort någon liknande resa. Eller om ni har gjort en längre resa i Afrika eller något annat land också. Eller Asien eller så. Sen är det kanske en del av er som tittar som tänker att det där kommer vi aldrig att göra. Och så är det ju. Vi har lite olika idéer om hur det är att resa och var vi reser och så och hur vi tänker. Så ni också, skriv gärna om det är någonting ni undrar över, om det är någonting som inte vi har sagt någonting om i de här filmerna. För vi tänkte att vi ska samla alla frågor vi har fått, för det är faktiskt en hel del, och svara på det i en separat film. Ja, förra filmen när vi kom in till Sudan, den avslutade vi så här. Så varsågod och häng med nu. Då hade vi ju redan lämnat Wadi Halfa och var på väg ner mot Khartoum och ett land, Sudan, där UD avrådde att resa igenom. Någonting som självklart var många funderingar hos oss också. Men så här tänkte och planerade vi. Ja, men vi läste alltså väldigt mycket sidor där andra resenärer som hade åkt innan eller som också var på väg som vi var. Och då var ju det här ofta resenärer från andra länder än Sverige. Och sen kollar vi förstås UDs sida. Och i det här fallet så var det så att UDs rekommendationer var alltså en avrådan att åka genom Sudan. Sudan var ju ett land som det var mycket oroligheter, och det är det ju än idag, det vet vi ju. Och där kommer lite grann mina liksom blandade känslor, för att när vi åkte så avrådde man från att resa. Och vi visste att det kunde innebära till exempel att försäkringen inte täckte på samma sätt som när det inte finns de här rekommendationerna. Och idag vet vi ju att det är en ännu starkare avrådan. Och det har ju ändå gått många år, men det har ju varit oroligt i det här landet.
Ja, så det var många frågor och vi hade kontakter, vi hade samlat på oss olika namn och adresser och telefonnummer. Vi hade människor utanför landet, alltså människor i Sverige, och vi hade människor i andra länder som vi hade liksom kontakt med och som visste om att vi åkte. Och det kändes bra ändå. Många av de som åkte och som hade åkt lite före oss sa ju att det går bra, och i den här norra delen då där vi åkte var det lugnare. Men vi märkte ju ändå att det var mycket militär och det var mycket kontroller. Så vi tänkte oss noga för, och vi är inte några jättetuffa äventyrare på det sättet. Vi är ganska vanliga människor och vi kände att vi ville inte utmana, utan vi försökte göra så gott vi kunde för att säkra att den här resan skulle gå bra. Det kanske fanns lite funderingar sådär när vi åkte, men... Alltså när jag lyssnar igenom nu så känner jag att jag är inte så tydlig, eller varför det kändes lite dubbelt att göra den här resan. Det var ju inte bara för att vi åkte, utan det är ju för att det är faktiskt människor som lider och som mår dåligt. Och det här var länge sedan och fortfarande så finns det oroligheter. Det var liksom min dubbla känsla där med att vi åker på våran äventyrsresa och andra mår dåligt och är rädda och har det tufft. Det var lite min dubbla känsla kring det här. Tillbaka till resan då. Innan vi lämnade Wadi Halfa så fick vi förstås registrera oss hos polisen. Vi fick också skriva under och begära ett tillstånd för att få fotografera. Och det gjorde ju också att även om vi hade det tillståndet så kände man att man inte kanske ville fotografera och filma riktigt överallt. Ja, men vi började resan och vi åkte genom Sahara som går, den här delen ligger ju i Sahara, och den här delen av öknen kallas Nubiska öknen. Fantastiskt vackert, och det var otroliga färger och otroligt varmt. Sudan var faktiskt det varmaste landet som vi åkte igenom på hela den här resan. Och så kom vi till en plats där vi tänkte leta upp en plats att sova. Vi hade åkt en dag då. Och där blev vi stoppade av polisen igen. Vi fick följa med till polisstationen. De skrev upp våra pass. De frågade vart vi skulle. Och det var inte så där direkt obehagligt, men det fanns ändå en känsla av kontroll. De ville veta var vi var. Vi fick inte sova i bilen, sa de, utan vi måste ta in på hotell. Vilket vi då var tveksamma till, men vi åkte till det här hotellet och vi bokade faktiskt ett rum. Men vi sov i bilen. Och varför vi gjorde det var ju för att vi ville gärna inte lämna den oskyddad. Och här fanns ingen parkering inne på gården, utan det var en parkering på gatan. Men vi sov där och vi sov bra. Och inga problem med det. Sen dagen därpå åkte vi vidare. Var runt 40 grader varmt. Dricka vatten, det behövde man verkligen. Vi har sagt många gånger att det godaste vattnet vi har druckit, det var nog i Sudan. Och då tror vi kanske inte att det var direkt för att vattnet var bättre där. Utan det var nog helt enkelt att man var konstant törstig och man insåg hur otroligt viktigt det är med vatten. Och att man dricker. Sudan var ju då ett land, Sudan och Sydsudan. Och omkring kanske 50-60 miljoner invånare. I den norra delen av Sudan bodde mest muslimer, och i den södra delen av Sudan bodde kristna och andra minoriteter. Huvudspråket är arabiska. Sen finns det engelska och så finns det också en massa stamspråk. Idag så är ju
Sydsudan ett eget land. Och det skedde då alltså cirka 9 månader efter vi hade passerat. Så där fanns också kanske en del av de oroligheter som var då. Så kommer vi till Khartoum där vi letar upp en plats där vi kan sova. Det är eftermiddag och dagen därpå så gäller det att börja processen med vårt visum till Etiopien. När vi lämnade Egypten så hade vi ju lovat våra släkt och vänner att om en vecka när vi är i Khartoum så kommer ni att höra av oss igen och vi kommer att skriva. Så blev det inte, för vi lyckades inte få tag i något nät hur vi än försökte, och vi glömde faktiskt att de kunde bli oroliga för oss, för vi mådde ju bra och allt var ju bra. Ja, så tokigt kan det faktiskt bli, och oroliga blev de. Vatten behövde vi mycket, och så här gjorde vi för att få bra dricksvatten. Vi ska berätta mer sen hur det gick till. Eller kanske det är någon av er som vet hur vi gjorde. Skriv gärna en kommentar om det i så fall. 3 dagar fram och tillbaka till ambassaden så hade vi till slut vårat visum. Även om det kostade lite tårar också för min del. Men vet ni, tårarna hjälpte faktiskt till att vi fick det där visumet till slut. Äntligen, nu börjar de sista 57 milen innan vi kommer till Etiopien. Som jag har längtat, nu är vi nära. Men vi måste ju stanna någonstans efter vägen och sova, för vi orkar inte köra så långt i den här värmen. Men var ska vi stanna? Och nu börjar det bli mörkt. Det här kändes inte riktigt bra. Vi frågade faktiskt polisen om hjälp, och då fick vi stå bakom deras polishus. Vi råkade visst parkera mitt på vägen där herdarna var på väg hem med sina djur på kvällen. Vi kunde bjuda på lite vatten, och det vet vi ju att vatten, det behöver vi ju alla, så de också blev väldigt glada för det. Vi lägger oss för att sova. Det är mörkt, det är tyst och det är vår sista natt i Sudan. Imorgon är vi i Etiopien. Oj, vad det känns spännande. En ny morgon, efter lite halvdålig sömn, så ska vi åka de sista 16 milen fram till gränsen. Hörrni, innan vi åker vidare så måste jag bara berätta att den här veckan var en toppenvecka, trots motgångar också. Men de människor vi mötte var helt fantastiska. Så vänliga, så trevliga och
så gästvänliga. Så vi har ändå bara goda minnen ifrån Sudan. Det här är den enklaste gränsen att ta sig över, har vi fått veta. Så nu drömmer vi om förmiddagskaffet som vi ska ta i Etiopien. I Gallabat så går allt som på räls. Både vi och bilen blir smidigt utcheckade ur Sudan. Våran fixare följer med oss över till den etiopiska gränsen och tullen. Ja, vad säger ni? Vad tror ni? Det kanske är att ni tycker att jag har överdramatiserat. Men det var faktiskt så här galet hopplöst det kändes. När vi fick veta att vi inte skulle få ta med våran bil så var det precis som att allt rasade. Våra idéer, våra tankar om att få komma till Etiopien, att få komma dit med bil, att få träffa alla våra vänner eftersom vi har varit där många gånger. Vad blir det? Det bara slog slint i huvudet. Och precis som kaffet skulle vara det viktigaste just då. Och hur det gick, det ska vi berätta för er i nästa film. Tycker ni att det här har varit spännande? Tycker ni att det har varit roligt att följa med? Så tycker vi att det är kul om ni hänger med till nästa film. Har ni frågor så ställ dem. Och framförallt tycker vi också att det är kul om ni gör en tumme upp och kommentera. För att det är så roligt att läsa det ni skriver. Allt positivt och alla frågor ni har. Så ja, tusen tack för att ni har varit med oss och för att ni har tittat. Vi ses igen. Hej då!